Inspirerad av när det händer stora saker. Då upplever man någon slags kombination av inspiration, adrenalinkick och naturligtvis ett stort allvar. Terroristnätverket Al-Qaida hotar att mörda en svensk konstnär och en svensk chefredaktör. Svenska flaggor brinner i upprörda demonstrationer och på islamistiska webbsidor hotas över 100 svenska företag. Publiceringen av en satirteckning av profeten Mohammed har fått dramatiska konsekvenser. Och inom regeringskansliet befarar man att protestvågen inte är över. Är det en repris på den danska Mohammed-krisen vi ser? Den frågan ställer vi ikväll till mannen som publicerade de världsberömda Mohammed-bilderna i Jyllandsposten. Kulturredaktören Flemming Rose gästar vår studio. Jag är mycket välkomna hit. Publiceringen av Lars Vilks Mohammed-teckning i Nerikes Allehanda orsakar just nu en våg av protester i den muslimska världen. Konstnären själv lever med ständigt polisbeskydd efter dödshotet häromdagen från Al-Qaida. Och samma sak gäller chefredaktören för Nerikes Allehanda, Ulf Johansson. För nästan exakt 2 år sedan så publicerade danska Jyllandsposten 12 satirteckningar av profeten Mohammed och reaktionerna blev våldsamma. Ansvarig för den publiceringen var tidningens chef, kulturchef Flemming Rose, och ikväll är han gäst i TV8s studio. Välkommen hit. Tack. Börja med att fråga dig då om du tycker att det var rätt av Nerikes Allehanda att publicera den här teckningen. Ja, det tycker jag i allra högsta grad. Du hade ett fall av självcensur på svensk konstinstitution och pressens uppgave är att presentera fakta, och så kan folk själv döma. Publicering innebär inte att man stöder det man publicerar. Det innebär blott att läsare, tv-seere själv kan ta ställning till den debatt i det här tillfället. Vi har en bild på hur det såg ut i Nerikes Allehanda när den här satirteckningen publicerades. Alltså, finns det några likheter? Vi ser den här. Finns det några likheter mellan den här teckningen och de 12 teckningar som du beställde och publicerade? Inte annat att i bägge fall är det satirteckningar, men det är inte någon av Jyllandsposten teckningar som framställer profeten som ett dyr. Det var det däremot ibland de teckningar som en grupp danska imamer åkte med till Mittösten, var profeten blev framställd som en gris. Du har sagt att de teckningar som ni publicerade låg inom ramen för gränsen för smak och satir och humor, alltså den gräns som gäller så att säga. Tycker du att den här teckningen gör det också, som Lars Vilks har gjort? Ja, jag syns inte att den spränger ramarna för vad man kan bringa eller visa på ett museum eller en tidning. Och faktum är att alla stora danska tidningar de har publicerat Lars Vilks teckning. Ångrar du, eller har du ångrat någon gång att du tog beslutet att publicera de här 12 teckningarna? Nej, jag ångrar inte, och jag är ofta blivit frågad om jag ångrar, men om jag säger att jag ångrar så vill netop de som har hotat och intimiderat ha vunnit en stor seger, för det betyder att om du hotar, om du intimiderar tillräckligt, så vill vi göra exakt som ni önskar, och det vill vara fel. På det andra sätt, hvis jag säger att
det vill jag göra igen, så vill många människor tänka att jag är kall och kynisk och så vidare. Så det är en hypotetisk fråga som jag inte syns att man kan svara entydigt på. Du tog beslutet bland annat efter att ett antal danska tecknare inte ville ställa upp med sina namn i en bok som skulle komma ut om profeten Mohammed. Vad var det i det som du upplevde som så upprörande? Jamen, det som jag upplevde det var att en tecknare eller tre tecknare rent faktiskt sa nej, att de inte ville delta. Och den tecknare som sa ja, han insisterade på anonymitet. Och anonymitet är i min bok en form för självcensur. Man önskar inte att uppträda under sitt eget namn och lägga sitt eget namn till, fördi man känner sig intimiderad eller hotad. Jag har inte problem om en konstnär säger jag vill inte vara med för jag önskar inte att kränka. Men frågan både i Sverige och i Danmark var att man sa vi vill egentligen gärna göra det här men vi vågar inte. Fordi... Men var det mer för att utmana rädslan då än att så att säga tänja gränserna för yttrandefriheten? Ja, det var bägge ting. Jag har en fortid som korrespondent i Sovjetunionen och jag kunde genkänna i reaktioner mycket av det som jag hade sett i sovjetsamhället, var självcensur, intimidering var ett mycket utbrett fenomen och jag hade sett vad det kunde föra till. Och i Sovjetunionen var det sådan att hvis en person føler sig hotad så är det mycket svårt. Men om 500 gör det samma som den enda person så blir frukten om så må sige utvandrat. Men var du medveten om då att människor skulle känna sig kränkta av det du publicerade? Det tänkte jag inte på. Jag kände mig kränkt av att man i ett fritt samhälle kände sig intimiderad som man inte ville teckna till uppträde under sitt eget namn i en barnbok. Satirteckningar ska vara kränkande har du sagt. Alltså, finns det ett egenvärde då i att kränka? Det gör det bestämt. Satir är en ventil i ett samhälle var man kan utmana auktoriteter, politiker, ikoner. Så satire har helt klart en funktion i ett samhälle. Men jag tycker inte att man ska kränka blott för att kränka. Men saken är att i ett demokratiskt samhälle måste man acceptera att man från tid till annan vill bli kränkt. Den eneste rätt man inte har i demokrati det är rätten till inte att bli kränkt. Men rätten att kränka är så att säga en del av yttrandefriheten. Det är mycket viktigt. Ja. Du skrev i texten som publicerades tillsammans med de här teckningarna att muslimer måste vara beredda att finna sig i hånfullhet, spott och förlöjligande. Kan inte det uppfattas som att du stödjer de som bedriver kampanj mot islam? Jo, men det var lige precis vad jag inte skrev. Jag skrev att man i ett demokratiskt samhälle måste acceptera hånspott och latterliggörelse. Jag skrev netop inte muslimer. Och därmed menade jag att muslimer må acceptera inte mindre, inte mer, men exakt detsamma som alla andra grupper i samhället. Och på den måde var det i verkligheten en anerkännelse av muslimer i Danmark. Mm. Det var en inkludering, en integration av muslimer i den danske satiretradition. Ikke en ekskludering, ikke en marginalisering, ikke at sige, at I er så svage og umodne, at I inte kan tåle satire. Effekterna blev ju våldsamma minst sagt. Det var demonstrationer i många muslimska länder och så vidare. Till och med dödsfall inträffade i samband med kravaller. Alltså, hur kände du själv i relation till detta när det gäller ansvar och så? Jo, jag har hela tiden känt mitt ansvar, men med min bästa vilja så har jag svårt att acceptera kopplingen mellan satiretekningar i en avis och så dödsfall 5000 kilometer väg. Jag tycker att det är två narrativer här. Det är en i Danmark, Sverige, Europa, västern och så är det en i Mittösten, Afrika i den muslimska världen. I Europa och i Danmark och i Sverige har vi haft en mycket konstruktiv debatt
om vad betyder integration, vilka konsekvenser har invandring, vad är religionsfrihet, vad är yttrandefrihet, vad måste ett mottagande samhälle gå på kompromiss med i förbindelse med integration, och vad måste nya grupper i vårt samhälle acceptera när de kommer till vår del av världen. Mm. Och den diskussion tycker jag har flyttat kvaliteten av integrationsdebatten i Danmark. Det har gått 2 år sedan nu sedan bilderna publicerades. Alltså, hur har ditt och din familjs liv varit efter det här? Men mitt liv har inte ändrat sig radikalt. Det har varit mycket lättare för mig än för min familj, för jag har kunnat få avlöp, om man så må säga, vid att debattera, vid att fortälla vad jag tänker och känner. Medan min familj har varit lite utanför och har kunnat få en massa fantasier på vad det kunde ske och vad det inte kunde ske. Men du har fått mycket hatbrev, hatmejl, ja, och hotelser, ja, och så vidare. Påverkas man inte av sånt? Nu har jag själv varit korrespondent och jag har ofta rest i krigszoner. Och där märker du den fysiska hot direkt. Men här där blir det en virtuell hot. Jag har kun 2 gånger på gatan i Köpenhamn blivit attackerad och följt mig hotat, men ellers har det mer varit en virtuell hot. Jag har inte direkt märkt eller följt den fysiska hot i hur ska man som journalist och som konstnär, tycker du, reagera inför den typen av hot som nu Ulf Johansson, chefredaktören, och Lars Vilks har blivit utsatta för? Jag tycker att både Ulf Johansson och Lars Vilks har reagerat mycket konsekvent och överbetygande. Det viktiga är ju netop att man inte böjer sig från hot och intimidering. Om man gör det, så har de som intimiderar vunnit. Det helt avgörande är att hvis man tycker att man har sina argumenter, sin logik i orden, att man så håller fast på det intill att det kommer andra argumenter, men netop argumenter, inte hot och intimidering, att man så är parat till att ändra sin uppfattning. Säger alltså Flemming Rose, kulturchef på Danske Jyllands-Posten, och vi ska fortsätta samtalet alldeles strax om de politiska effekterna av protesterna och relationen mellan västerländsk yttrandefrihet och islam. Vi ses efter pausen. Vart går Fredrik Reinfeldts borgerliga regering och vad tänker Mona Sahlin göra med makten i Socialdemokraterna? Det är 2 frågor som vi ställer i samhällsprogrammet Volodarski under hösten. Ett program som kombinerar skarpa utfrågningar med fördjupande samtal och stundtals tuffa meningsutbyten. Söndagens gäster, biståndsminister Gunilla Carlsson, möter näringslivsprofilen Percy Barnevik för ett samtal om biståndsbudgeten. Vi möter även Dramatens teaterchef Staffan Valdemar Holm. Se oss nu på söndag. I never think about yesterday. It's all about today. Start today with Gillette's most comfortable shave. Gillette Fusion Power. 5 blades space closer together with extraordinary comfort and a precision trimmer for those tricky places. The best a man can get. Med Remember handlar du säkrare på internet. Du riskerar inte att ditt bankkonto töms. Ansök direkt på remembercard.se. Time I waited here for you. All the time I stood here holding dandelions and chocolate for you. Tumbleweeds and fireworks go by. It's hard to keep them still for you to see, but you know that I try. I want to see you watching what I see now that you're mine through your eyes. När vi startade hösten 2005 var vi Sveriges nya affärssajt. Inom loppet av 6 månader var vi Sveriges största affärssajt. Förklaringen. De bästa analyserna.
De vassaste krönikörerna. De skönaste notiserna. Och de senaste nyheterna. 24 timmar om dygnet. Välkommen till E24, Nordens största affärssajt. Viasat Sport presenterar en helt ny säsong med UEFA Champions League, sprängfylld med direktsänd fotboll. Följ Europas bästa fotbollslag och prova också WebTV live på viasatsport.com. Ring 0200 219 219 och beställ redan idag. Presenterar vi helt nya Nissan X-Trail. Sänder Davis Cup-semifinalen, Sverige mot USA. Tennis i världsklass och chansen att vinna en Kia Ceed. Davis Cup-semifinalen, Sverige mot USA. 21-23 september, direkt här på TV8. Ja, då är vi tillbaka i studion och vi ska fortsätta samtalet med kvällens gäst Flemming Rose, kulturchef på Danska Jyllandsposten. Vilka kontakter hade du med danska politiker under den turbulens som följde efter publiceringen? Jag har inte så mycket kontakt, för det som netop var mycket viktigt för Jyllandsposten var att denna sak inte blev politiserad. Att vi utelukkande pratade som ett medie, men inte som en aktör i den politiska diskussion. För Mohammed-saken i Danmark rent faktiskt blev en mycket lartad politisk sak som skilde politiska partier. Mm. Alltså en händelse som blev mycket omdiskuterad var när statsministern Fogh Rasmussen vägrade att träffa ambassadörer från de muslimska länderna. Hur tror du att det påverkade så att säga utvecklingen i hela fallet? Jag tror att det har varit en marginal händelse. Och det syns jag att vi ser lite i den svenska sak, var statsminister Fredrik Reinfeldt har möttes med muslimska ambassadörer, och ganska kort tid efter kom de första dödshot emot Lars Vilks krav om bojkott. Hvis man går in på internettet nu, vil man kunna se att det är en
kampanj igång för att bojkotta svenska produkter. Du tycker inte att den svenska regeringen har hanterat det här på ett bättre sätt än vad den danska gjorde? Nej, jag tror inte att det är så mycket man kan göra, men det är klart att det är en diplomatisk utmaning i att på den enda sidan att säga vi står för yttrandefrihet och det kan vi inte gå på kompromis. Och samtidigt att visa vilja till dialog och att lytta till folk som känner sig kränkt. Men jag tror att den avgörande skillnaden på den svenska och danska sak, det är att i Sverige har man inte haft en grupp radikala imamer som har åkt till Mellanöstern, som har disinformerat om situationen i Sverige för muslimer och som har försökt att uppilna stämningen emot Sverige. Var det som var avgörande för att det blev en sån, vad ska man säga, explosiv situation efter publiceringen i Jyllandsposten? Det tror jag är en faktor. En annan väldigt viktig faktor är att det ska vara några aktörer i Mellanöstern som önskar att bruka eller utnyttja den här sak till deras inrikespolitiska intressen. I Mohammed-saken i Danmark såg vi att i oktober-november 2005 var det val i Egypten och den egyptiska regeringen hade en intresse i att profilera sig som försvarare av muslimska intressen i förhåll till det muslimska broderskap. I januari steg sockerpriserna i Pakistan och man var bange för en social explosion och regeringen brukte så den här sak. I Mekka blev 200 människor trampade ihjäl och den saudiarabiska regeringen försökte därefter att flytta uppmärksamheten från den tragiska händelse emot Jyllandsposten och Mohammed Salman. Men innebär det du säger att egentligen spelar det ingen större roll vad en regering i Danmark eller Sverige gör i ett sånt här läge? Det är andra faktorer som styr jag menar Jyllandsposten säger ju rent faktiskt förlåt. Vi beklagade om vi hade kränkat religiösa känslor. Och chefredaktören gick så långt som till att säga att vi undskyller om vi har kränkt känslor. Men det hade ingen inflytelse överhuvud. Jag tror att diplomatiet här är marginalt. Det avgörande är om det är aktörer i muslimska länder som har en intresse i att uppilna en stämning. Samtidigt har du sagt att det viktigaste för dig i hela den här historien är frågan om hur man förhåller sig till diktaturer och till auktoritära grupper och regimer. Ja, just precis. Alltså, det är min erfaring i Sovjetunionen och också för den här sak att när du är uppe emot totalitära krafter, hvis du ger inrömmelser, så vill inrömmelser alltid bli fullt av nya krav. Och det såg vi då Jyllandsposten beklagade, så kom det nya krav om att vi skulle vidta en lag i Danmark som kriminaliserar religionskritik. Där kom krav om att muslimer i Kuwait och andra städer skulle bestämma vad det ska stå i danska skolböcker om islam och om profeten och så vidare och så vidare. Min erfaring och det som jag har lärt det är att när du är uppe emot de krafter så är det mycket, mycket viktigt att stå fast. Som för exempel den franska regeringen gjorde i 2004 i Frankrike i debatten omkring törkläder, var man netop sendt ett klart signal om att det är inte till förhandling. Men innebär det att om man ger efter eller om man lyssnar så att säga på de människor som säger att de känner sig kränkta, då spelar man egentligen de auktoritära krafterna i händerna? Det kommer an på hur man gör det. Det är en fin balans. Jag syns saktens att man kan visa empati och anerkänna att det är människor som har följt sig kränkade. Men poängen är att kränkelser kan vi inte bruka som rättesnor för hur vi inrättar vårt samhälle. Anser du att yttrandefriheten är hotad i Danmark och även i Sverige? Yttrandefriheten är inte hotad på lagstiftningsplan. Det tror jag inte. Men i praktisk utövning? I debatten, i det med att man intimiderar, men också att man kallar Jyllandsposten för islamofober, rasister. Man brukar argumenter till att stigmatisera som gör att medier, debattörer lägger band på sig själv när man vill kritisera totalitära impulser
för exempel. Men är inte gränsen väldigt hårfin mellan rasism och att faktiskt kritisera islam och muslimer? Nej, alltså det är ett klart skäl här emellan att kritisera en ideologi, en religion, islam, kommunism, nazism, fascism, vad du vill ha. Och så det att kränka konkreta individer. Och det är ett mycket klart skäl i den europeiska upplysningstraditionen. Jag syns att det skäl egentligen är rätt klart. Många ansåg när du publicerade de här bilderna i Jyllandsposten att det var ett resultat av en främlingsfientlighet och en rätt rasistisk eller en debatt med rasistiska övertoner som fanns och som finns i Danmark. Hur ser du på den analysen? Det syns jag är en överdrivning. Hvis jag ska tala om mig själv, jag är själv gift med en invandrare. Jag har jobbat i Dansk Flyktinghjälp som arbetar med integration av flyktingar i Danmark. Jag har varit korrespondent och bott i utlandet i 14 år. Så jag har inte varit en del av den debatt i Danmark. Och jag syns att kritiken av Danmark är stereotyp. Sannheten är att muslimer i Danmark, de har flera rättigheter än muslimer i något muslimskt land i världen. Så för mig så handlar den här debatt inte om rasism eller icke rasism. Den handlar och inte om dem och oss, för det är många muslimer. Jag har fått e-mails från många muslimer som stöder min kamp och säger det är också vår kamp. Mm. Till slut, Flemming Rose, tror du att den debatt som vi nu har i Sverige och effekten av den, tror att det vi har sett slutet på det här än? Det tror jag inte. Men jag tror att den svenska debatten lige nu är i ett vadested. Och mycket kommer avhänga av om det är krafter i Mellanöstern som önskar att lave ballade. Om jag så måste säga. Stort tack för att du kom till TV8 ikväll. Jag ska tillägga att justitiekanslern JK tidigare idag meddelade att det inte blir något åtal mot Nerikes Allehanda och övriga tidningar som har publicerat Lars Vilks Mohammed-teckning. Flera anmälare anser att teckningen kan betraktas som hets mot folkgrupp, men den uppfattningen delas alltså inte av JK. Och med detta är det dags att stänga studion för ikväll. Direkt efter oss nu följer TV8s utrikesmagasin Världen i fokus. Och på söndag kväll är det premiär för ett nytt program här på TV8. Det är Gudrun Schyman som drar igång sin nya talkshow. Schyman i vems intresse? Programmet sänds direkt efter Davis Cup tennisen klockan 20.30. Vi är tillbaka på tisdag på den vanliga tiden. God kväll. Snart. Världen i fokus. I höst startar inspelningen av 72-hour race på TV8. En helt ny programserie där dina problem och dina idéer ska omvandlas i patenterade uppfinningar. Anmäl dig nu. Gå in på tv8.se. I never think about yesterday. It's all about today. Start today with Gillette's most comfortable shave. Gillette Fusion Power. 5 blades space closer together with extraordinary comfort and a precision trimmer for those tricky places. The best a man can get. Söker toppsäljare som vill arbeta för starka varumärken som TV3, Viasat och Rix FM. Gå in på mtg.se och anta utmaningen. MTG, vår framtid kan bli din. Spel på cdon.com. Settlers 6 Rise of an Empire innehåller de bästa elementen från alla Settlers-spel. Och NHL 08 upplev den revolutionerande skillstick-kontrollen. Ett helt nytt målvaktsläge och elitserien på alla format. Köp spelen på cdon.com.
I want to see you watching what I see now that you're mine through your eyes. Love. Amerikanerna är tillbaka i Skandinavien. Tennis i världsklass och chansen att vinna en Kia Ceed. Davis Cup semifinal. Sverige mot USA. 21-23 september. Direkt här på TV8. Det stör mig inte alls om intervjuer tar en helt annan riktning än vad som är tänkt. Jag har lärt mig att liksom gå ifrån papper och lyssna istället. Hej och välkomna till Världen i fokus. Sorgedag i Libanon efter gårdagens mord på antisyrisk politiker. Bombdådet komplicerar läget inför nästa veckas presidentval. Vad menas med att Israel klassat Gaza som en fientlig enhet? Begreppet förvirrar internationell expertis och Hamas ser det som en krigsförklaring. Gammal fransk bondetradition kolliderar med moderna säkerhetskrav. Nu är den klassiska osten camembert i fara.